God morgon världen. Rätt så gött väder idag tror vi det ska bli. Planen är att vi ska åka ut till en ö som heter Sentosa. Som har massa stränder och beachklubbar och grejer. Men klockan är just nu strax efter 8. Han säger att om jag ska försöka få igång Niklas ska vi simma lite. Klockan är nu typ 9. Jag har precis simmat 500 meter. Nu är det dags för lite frulle. Innan vi väntar in våra två andra polare som ska försöka vakna. Jag var inte lika pigga som är Nicke. Eller som mig. Jag är äkta i för sig Nicke. Men som sagt då så ska vi nog in till ön som heter Sentosa. Och förhoppningsvis hitta någon jävla god beachclub. Och ligga på lite. Jesper! Vi vill åka till Sentosa nu. Var det din tomte? Håller du på med? Det är skitnice väder. Det är asgött. Nu åker vi. Hej! Tell us how our love should be. It was the curse of your lies you denied, and now it's raining on me. Wouldn't know, didn't care, couldn't please. There was nothing in you I could see. They say the calm comes just after the storm. Right now it's raining on me. Vi är alltså på Dayong Beach Club ute på Sentosa. Det är runt 30 grader kanske. Solen steker på som satan, det är fuktigt som fan. Men när man kan ligga på den här beach clubben så klarar man fan inte. Helvete vad gött det är. Lunchdags! Vad tycker du om dagens lunch då? Helt fantastiskt. Helt OK, helt OK. Nu är det lunch. Och jag och Jolma har beställt in en jäkligt fin börja. Det här ser det ut att vara. Vi ska fortsätta hänga här hela jävla eftermiddagen tror jag. Det är typ lika bra. Jolma ska nu rekommendera här lite. Är du i Singapore? Åk hit, det är bra. Ja, hörni, Dayong Beach Club. Klockan har rullat mot 5. Snart ska vi dra hem tänkte vi. Ikväll blir det rätt lugnt. Vi ska bara käka typ på lokalen. Sen ska vi kanske se en film typ. Vi är rätt degiga nu efter att ha varit i solen i typ 4-5 timmar. Man har väl fått en del röd färg på sig. Men det går över. Nu är vi alltså på ett sånt här pokercenter då. Som man käkar på. Det som är svinbra med det här är att staten håller det jäkligt mycket under uppsikt, så kvaliteten på köket är bra hela tiden. Han bara köper ut. Det är jävla jävligt. Nice. Är du taggad på kök eller? Jag är sjukt taggad. Gud. Jag har tagit en sån här pork noodle. Nicky tog någon pork marito chicken rice nationalrätten. Jag gjorde också Jolma. Det var bra. Härligt. Härligt. Jag tänkte att vi avslutar vloggen här. Vi säger något fint. End for today. Nästa vlogg kommer väl kanske i början av nästa vecka förhoppningsvis. Yes. Ciao. Tack och hej.